Hallå där! Välkommen till Aktieanalytikern. Det här blir ytterligare ett avsnitt i serien som jag valt att kalla för Aktiekunskap. Du hittar övriga avsnitt i spellistan på min kanal. Och spellistan har jag lämpligt nog valt att kalla för just Aktiekunskap. Det här avsnittet det har jag valt att kalla för Vägen till framgång. Sådär lagom ödmjukt. Vad är då vägen till framgång? Ja, det är naturligtvis kaffe. För min del i alla fall en nödvändig ingrediens. Nu till allvaret. Vägen till framgång, ja. Du har alltså bestämt dig för att satsa på aktier. Du vill vara på aktiemarknaden. Du vill placera dina pengar där. Mycket eller lite. Regelbundet eller i engångsposter, vad som helst, men du har bestämt dig i alla fall för att vara på aktiemarknaden. Hur ska du då nå framgång? Ja, väldigt grovt så skulle jag vilja säga att det finns två olika vägar att gå. En väg det är att du gör som alla andra och då kan du till exempel. Och det är ju lämpligt om man tycker att det är knepigt att placera i enskilda aktier, knepigt att analysera, knepigt att hitta, knepigt att veta när man ska köpa och så vidare och så vidare. Då finns det ju lämpligt nog fonder att tillgå så att du inte behöver välja, utan då väljer någon annan åt dig. Det enda du ska välja det är att du ska välja att placera i en aktiefond. Och så vilken typ av aktiefond, om det är en geografisk fond någonstans i världen som den inriktar sig på, eller någon bransch av något slag, eller vad det nu kan vara. Och det där är ju en väg att gå. Vill du köpa aktier och du väljer att köpa alla aktier som alla andra köper, alltså du går den vägen som alla andra gör, du agerar som alla andra, då skulle jag lika gärna kunna säga att då kan man väl lika gärna välja en indexfond i så fall. För det är nämligen, då kommer man så småningom att komma fram till att utvecklingen för ens aktiesparande blir som börsen i sin helhet. Det är det blir om man gör som alla andra. Det blir ett genomsnitt av börsen, alltså en indexfond då kan man säga. Alltså lite förenklat alltså. Så jag hänger inte upp det på detaljer, utan lite förenklat skulle man kunna tänka sig så. Den andra vägen att gå, det är att du går din egen väg. Och det där kan ju vara betydligt knepigare eller enklare beroende på hur man ser det. Det man kan säga är, alltså det är varken rätt eller fel något av det. Utan det här handlar ju om vad man själv tycker är viktigt och vilken väg som känns mest rätt för en själv och hur mycket tid man vill lägga på sitt aktiesparande och så vidare och så vidare. En fond är ju ett väldigt bekvämt sätt att göra det på. Ska man däremot gå sin egen väg och köpa aktier på egen hand och dessutom tänka på egen hand, det vill säga inte göra som alla andra, inte köpa aktier som alla andra köper, utan att verkligen gå sin egen väg, bokstavligen. Då måste man ju såklart lägga mer tid på aktiemarknaden och man måste också ha ett visst mått av självförtroende kring sina val. Så att man inte dras med och påverkas av vad andra gör, för det var ju just det man inte skulle göra. Man skulle ju gå sin egen väg. Det innebär ju inte med automatik att man inte kan köpa aktier som andra köper. Såklart kan man göra det. Men man kan inte bara köpa de aktierna som alla andra köper. För då hamnar man i den här indexgruppen kan man säga. Så hur ska man då gå tillväga om man vill göra det på egen hand? Vad är viktigt att tänka på i så fall? Tycker jag alltså. Ja, framförallt, du måste ha grundinställningen att
tänka själv. Och hur ska man kunna göra det då, om man är, framförallt om man är ny på aktiemarknaden, men även om man har varit med ett tag, så kan det där vara väldigt klurigt att göra. Det är väldigt lätt att man påverkas av hur andra tänker och tycker. Och det finns inga riktiga genvägar i detta. Man måste på något sätt skapa sig en egen uppfattning. En egen uppfattning som bygger på det risktagande som man själv vill ta. Den tidshorisont man tänker sig placera på. Och andra aspekter i det hela. Och så det är det här med att gå sin egen väg. Alltså det... Ett sätt som jag tycker kan vara lämpligt att göra, det är att lyssna på sådana som pratar om aktier. Lyssna på någon lämplig YouTuber. Till exempel. Gärna några stycken. Läsa tidningar. Affärstidningar alltså. Titta på TV-program som handlar om ekonomi och aktier. Men framförallt alltså inhämta information från många olika håll. Och det är det jag menar med att det finns inga riktiga genvägar. Utan man måste ta sig den här tiden att lyssna på massa olika information från olika källor. Och sen väva ihop någon slags egen bild av hur saker och ting fungerar. Och vad som kan passa en själv och sitt eget aktieplacerande. Sin egen strategi, sin egen risknivå, sin egen tidshorisont. Men lämpligt nog så finns det ju en massa som pratar om aktier. Så på det sättet så finns det genvägar. På den tiden när jag började med aktier, då fanns det inte så många genvägar. Man kunde läsa en och annan tidning, men så mycket mer än så var det inte. Så det tog en vansinnig tid för mig att lära mig om aktier. Nu finns det ju väldigt mycket information att tillgå. Ta tillvara på den. Det är liksom ett allmänt råd. Och skapa dig en egen uppfattning utifrån många olika källor av information. Lyssna inte bara på en person. Följ inte någon på Twitter som slänger ur sig: köp den här aktien. Och så gör du det. Det är inte vägen till framgång. Det kan vara det vid något enstaka fall. Men ska du hitta din egen väg till framgång, då funkar det inte att agera på det sättet. Utan vill du ha en ärlig chans, att en riktig chans att säga, att kunna besegra index. Och det är ju inte helt enkelt naturligtvis. Det är ju det alla fondförvaltare försöker göra hela tiden. Då måste du skapa en egen väg. Så enkelt är det. Och grunden för en egen väg, det är att man inhämta kunskap, och kunskap från olika håll, från olika källor som inte säger exakt samma sak. Och sen ska du utvärdera det och skapa din egen bild av verkligheten och börja tänka själv. Fortsätt gärna att lyssna och titta på andra. För att även om du inte gör exakt så som de säger, så kan du ändå använda deras information till att till exempel inte göra just så som de säger. Genom att lyssna på något som egentligen inte stämmer överens med ens egen filosofi, så kan man få en förstärkt känsla av att just inte göra som den personen säger, utan göra precis tvärtom. Eftersom det hjälper en, så att säga, att hitta sin egen väg. Men det gäller hela tiden kritiskt tänkande. Hela tiden kritiskt tänkande. För att skapa en egen väg. Om man skapar sin egen väg, så betyder inte det att man automatiskt kommer prestera bättre än index. Det kan bli mycket väl sämre än index också. Det är det som är risken med att gå sin egen väg. Det svåra att gå sin egen väg, det är att stå emot trycket från all information som finns. Framförallt om informationen säger samma sak. Att det står en massa rubriker om nu är det illa och nu är kraschen nära. Och räntorna höjs och inflationen är hög och börsen sjunker och... nu ska man minsann stoppa pengarna på bankkontot. Och så vidare. Så är det en massa sådana här grejer som ofta slängs ut i olika medier på olika sätt och vis. Många av dem använder sig av stora rubriker för att liksom få tittare och lyssnare.
Och sådana här ord som kraft till exempel är vanligt förekommande på många thumbnails på YouTube till exempel. Försök se bortom de där rubrikerna. Tänk själv istället. Ordet kraft kan i så fall snarare innebära att du ska tänka, nu kan det vara dags att köpa. Alltså tänka tvärtom. För ska man som sagt gå sin egen väg, då ska man inte göra som alla andra. Utan då måste man göra annorlunda. Och då måste man tänka annorlunda. Man måste våga tänka annorlunda. Man måste våga göra annorlunda. Det är det som är liksom själva grundpoängen. Så om du vill gå din egen väg så måste du känna att du har den känslan i dig. Och den viljan och den kraften också att stå emot. Att inte påverkas av en massa rubriker hit och dit. Som sagt, ta gärna del av rubrikerna. Men läs dem på ditt sätt. Skapa en förståelse för vad personer framför på ditt sätt. Det är liksom grunden för att gå sin egen väg. Sen måste man ju tänka på de här sakerna också som jag nämnt tidigare här i videon. Att vilken tidshorisont placerar du på? Placerar du regelbundet eller är det bara enstaka insättningar? Vilken risknivå har du? Vad är det för typ av aktier du vill köpa? Är det utdelningsaktier kanske? Är det tillväxtaktier? Vad kan det tänkas vara som är lämpligt? Jag råder att titta på de andra delarna av den här serien som jag har gjort för att du ska få en lite mer heltäckande bild. Inte för att den här serien är på något sätt är fullständigt heltäckande, men tittar du på de andra avsnitten i den här serien så får du ännu mer information om hur du kan tänka och tycka kring olika saker. Jag kommer aldrig säga hur du ska tänka och tycka. För det är bara du själv som kan avgöra det. Men om du vill gå din egen väg. Om du vill hitta dina egna aktier. Då måste du tänka själv. Så tänk själv. Nu har jag sagt det 82 gånger i den här videon. Men det går inte att understryka tillräckligt mycket. Tänk själv. Stå emot vad alla andra tycker och tänker. Men ta del av vad andra tycker och tänker. Men tänk själv. Sen en annan allmän grej. Det är också att många, alldeles för många tyvärr, köper aktier när det börjar snackas om aktier. Det innebär att många börjar köpa aktier när aktiemarknaden stiger. Redan har stigit en hel del. Och tyvärr så är det också väldigt många som säljer sina aktier. Eller som i alla fall inte är aktiva med sina aktier när börsen är i en nedgångsperiod. Jag ger ju inga råd till dig exakt vad du ska göra. Men ett allmänt råd är, om du vill gå din egen väg, ta för vana att alltid försöka tänka tvärtom. Det innebär inte att man tänker tvärtom i det rätta svaret. Men att man alltid testar den tanken. Om alla andra gör på ett visst sätt. Tänk då, hur skulle det vara om jag gjorde tvärtom? Vad skulle det bli av det? Liksom? För vill du ha ett annat resultat än alla andra, då måste du göra annorlunda också. Och det här med att köpa aktier när börsen stiger och sälja dem när de går ner, när börsen går ner, det innebär ofta att det inte blir särskilt bra resultat i slutändan. Min allmänna grundinställning, det är köp när det är billigt. Sälj när det är dyrt. Det vill säga gör tvärtom. Om man köper när det är som mest negativt. Det är alltid svårt att hitta precis botten naturligtvis. Det ska man inte inbilla sig att man gör. Det är bara ren tur om man lyckas pricka exakt botten. Men om man generellt köper när börsen är i en nedgångsfas. Så får man ofta aktierna till ett bättre pris än om man köper dem när börsen är i en uppgångsfas.
Har man bara tiden och tålamodet så är det ofta en framgångsrik strategi. Det är inte så svårt att begripa att det är bättre att köpa en aktie när den är billig än när den är dyr. Det jag tror de flesta förstår att det är det bästa alternativet. Problemet är många gånger att känslan inte är sådan. Känslan är, gör som alla andra. Och det är det man måste stå emot om man ska gå sin egen väg. Stå emot vad alla andra gör. Och även om man själv får samma känsla som är i samma riktning som alla andra gör, så måste man gå emot sin egen känsla. Det gör man genom att tänka själv. Då kopplar man bort känslan. Känslorna kommer när tankeverksamheten inte är där. Men om man tänker noga, tar sig tid, funderar, resonerar med sig själv, då är det mycket enklare att koppla bort känslorna. Då är det också mycket enklare att fatta rätt beslut. Och då är det också mycket enklare att fatta ett beslut som ingen annan fattar. Det är alltså lättare att göra tvärt emot. Nu säger inte jag att man alltid ska göra tvärt emot. Men alltså själva grundtanken. Om man ska gå sin egen väg så måste man göra det som ingen annan gör. I tider när ingen annan gör det. Så för att bli en bra aktieplacerare, för att nå framgång, för att kunna prestera bättre än index över tid, så måste man gå sin egen väg. I alla fall min bestämda uppfattning. Vilken väg du väljer, vilken strategi du väljer, vilken tidshorisont du väljer, är det kortsiktigt eller långsiktigt du placerar på? Allt det där, det får du resonera med dig själv, hur du själv ser på saken. Men har man bara ett tillräckligt långsiktigt tänkande, så är det mycket enklare att överhuvudtaget bli framgångsrik på aktiemarknaden, eftersom det då är mycket lättare att köpa när aktierna är billiga. Eftersom det är troligt att de kommer att stiga i värde någon gång framöver. Har man bara tålamodet att vänta den tiden det tar, även om man inte vet hur lång tid det kommer ta. Att grundinställningen är, jag väntar. Tar det 6 månader? Tar det 12 månader? Tar det 2 år? Jag har tid att vänta. Bara resultatet i slutändan blir tillräckligt bra. Om man kan tänka så, då är det inte så svårt att gå emot alla andra. För om du vill ha ett annat resultat än vad alla andra har, då måste du gå din egen väg. Du måste inte alltid gå åt andra hållet, men du måste alltid gå din egen väg. Ja. Jag tror jag stannar där för den här videon. Jag hoppas att det gav dig lite tankar som du kan ha med dig. Om du nu är intresserad av att skapa dig en egen väg, en egen strategi, ett eget tankesätt. Som bygger på att du tänker själv. Och är beredd på att gå emot vad alla andra gör. Även om det kanske inte innebär att du alltid gör det. Men att du ibland gör det. Till och med ganska ofta. Tack för att du har kollat på den här videon. Och glöm inte de andra avsnitten i den här serien Aktiekunskap. Hoppas att den här videon gav dig någonting. Och jag hoppas att de andra videorna också ger dig någonting. Du behöver inte kolla på dem från nummer 1 först. Du kan kolla på dem i vilken ordning du vill. De är fristående, även om de delvis kan bygga lite grann på varandra. Men ta dig tid att ta del av information, resonera med dig själv kring den och hitta din egen väg, om det är en egen väg du vill hitta. Tack nu. Vill du? Så ses vi igen.